Jag ska skriva en funktion a av x för antalet gröna rutor i figur nummer x. Jag tar och räknar de här gröna rutorna i alla de här figurerna. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 stycken gröna. Och här har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Och jag har 13 stycken gröna här. Och Vad är det som har hänt härifrån och dit? Jag ser det att när man har hakat på här. Det är ju de här gröna. En, två, tre, fyra, fem gröna. Så här så har jag fått plus fem stycken. Och så sen ser jag när jag har nästa figur att de här rutorna, de är ju samma som i figuren innan. Men det som har hänt är att de här har hamnat här. Så det är plus 5 här också. Så plus 5 stycken. Och då ska det bli 18. Och vi kan kontrollräkna att det stämmer så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Så jag får 18 stycken här. Så den här funktionen a av x. Den är ju då 5 multiplicerat med det här figurnumret. Så 5 multiplicerat med figurens nummer som är x. Och sen ser jag på första figuren så måste jag lägga till 3 för att få det här att fungera. Så då lägger jag till 3 och så sen i figur nummer 2 så får jag 5 gånger 2 som är 10. lägger till 3, så får jag 13 i figur nummer 3. 5 gånger 3 det är 15 plus 3 det är 18. Så här har jag min funktion a av x.